Malmöpolisen har på 4 dagar hittat 500 brev innehållande narkotika och illegala preparat. Alltså det är ju en blandning av narkotika, dopningspreparat och läkemedel. Vad gäller narkotikan så är det mest cannabis, cannabisgodis, amfetamin, tramadol och benzo kan man säga. Det är ungefär 220 av breven så var det narkotika som var innehållet. Och i ungefär 260 av breven så är innehållet dopningspreparat och läkemedel primärt. Och en stor del av läkemedlen där, man kan säga av de här, vi kontrollerade totalt 600 brev, i 500 av dem så tog vi innehållet i beslag. Och ungefär 20-25% av de här 500 breven så var det viktminskningsmediciner i dem. Och det är antingen läkemedel som inte är godkända eller läkemedel som kan vara köpta från hemsidor som inte har rätt att sälja den här typen av läkemedel. Det är alltså en förändrad lagstiftning som gör det här möjligt. Hur fungerar den? Ja, det är postlagen som i början av förra året förändrades så att anställda som arbetar med posthantering kan bryta sekretessen om det finns misstankar om att det kan vara exempelvis narkotika i en försändelse. Och det kan de göra i syfte då att ta kontakt med rättsvårdande myndighet och med polisen helt enkelt. Så om man säger 500 beslagtagna brev av 600 misstänkta? Jag ska säga, det blir inte helt korrekt att säga 500 beslagtagna brev utan det är innehållet i dem. Breven har sedan förseglats igen och skickats till mottagarna. Så att själva breven i sig är inte beslagtagna. Och vad händer då med innehållet nu? Alltså de här breven efter att de har kontrollerats så förseglas de igen. Och vi lägger där i ett papper, ett brev från polisen. Där det står att det här brevet har blivit öppnat på grund av misstanke om narkotikabrott. Är det så att det inte är någonting som är beslagtaget ur kuvertet så skriver vi det att den här misstanken har fallit och du är inte misstänkt för något brott. Och så skickar vi det vidare. Är det så att vi har beslagtagit något så skriver vi att innehållet är taget i beslag och du måste göra anspråk på innehållet inom 3 veckor annars så kommer det att förstöras. Så det är det som blir fortsättningen av det så att säga. Vad kan det bli för påföljder för mottagarna av de här breven? Tittar vi på de här specifika ärendena så är det otroligt svårt att leda i bevisning exakt vem det är som har beställt någonting. Man kan säga att det skulle egentligen krävas att någon då hör av sig och säger att ja, det är jag som har beställt det här amfetaminet eller det här cannabisgodiset på den här sajten och så här gick jag tillväga. Men det är det ingen som har gjort. Det är ingen som har hört av sig och gjort anspråk på narkotikan exempelvis eller på dopingspreparaten. Och det gör att utsikterna att det här kan utredas runt om i landet är tyvärr väldigt små. Det är flera personer som har hört av sig till oss gällande sin viktminskningsmedicin, men som då har förstått att man har ju trott att man har handlat det här helt legitimt på en legitim sajt och så vidare. Men när man då har fått förklarat för sig att det kan vara så att det inte är det här preparatet som man faktiskt har beställt eller att det kommer från en sajt som faktiskt inte har rätt att sälja det här så har man inte gjort anspråk på de här produkterna heller. Man säger de här 600 breven då, under vilken tidsperiod har de kommit? Det här är post som är utgående från Malmö och ska till andra delar av Sverige. Så det här är under spannet 4-7 mars, så under 4 dagar. Vilka volymer tror ni skickas på det här sättet? Det är jättesvårt att spekulera i vilka volymer det är. I de här försändelserna som vi har tittat på så är det små mängder i varje enskild försändelse. Så att det är inga... Det är inga jättestora mängder om man slår ihop det här beslagen som vi gjorde. Men vi har ju sett att det här var ett framgångsrikt sätt att få narkotika och dopningspreparat och läkemedel i beslag. Så att, vi kommer absolut att göra det här även framöver. Det råder ingen tvekan.